som jag är gläder andra. Ingen kan väl någon sådan gamla gå och glas ska människan vara. Därför jag vill alltid dela med mig. Lugnt att låta. Stig, dra! Du får tala om när det är bra också. Ja, men ni är ju klirrade. Linus, dra lite. Jens, dra lite. Jag släpper. Okay. Ingemar, dra. Hemåt. Dra hem. Ingemar släpper. Okej, okay, lugna allihopa. Ingemar, dra hem. Får. Stig, dra! Det känns som tjejer och höger och vänster. Men okej, okay, Ingemar släpp efter. Ja, det här är historiskt tycker jag, att faktiskt just ni är här. Snabb. Men det finns så mycket